Ladies and gentlemen, introducing all the way from where? From Stockholm. Lottie, yay! Hello! Hej! Shit, det är så jävla roligt att vara här, för att jag jobbade här för 20 år sedan och det var en lunchrestaurang. Gick jag här och plockade disk. Jag har inte varit här sedan dess, så det var väldigt kul. Och jag brukar inte spela mina låtar ute, utan jag spelar dem hemma, så det här är jättenervöst. Och jag kommer bara prata svenska och sjunga svenska, så att jag håller mig inte till reglerna här, om det nu var det. Den här låten är den som jag faktiskt har övat mest på, för att här, jag har två döttrar och den ena tycker om mina låtar och sjunger med, och den andra, hon säger alltid tyst när jag sjunger, förutom när jag spelar den här låten, så den har jag lov att spela hemma. Så den har jag övat på rätt mycket då. Så jag hoppas att jag spelar rätt på den. Hold me.